ramlade runt trappan. Jag tycker om att springa i trappor. Det är som en utmaning jag har för mig själv. Och sen när jag går på vanlig mark eller vanligt golv, då går jag som vanligt. Nu när jag kommer en trappa. För några dagar sedan så gjorde jag det i Skanstull. Och jag ramlade. Halkade till av någon anledning. Kloka sista ord så är det att se till att inte ramla i rulltrappor. Try to be best cause you're only a man and a man's got to learn to take it. Try to believe though the going gets rough.